Möjligheternas land handlar om att kunna utveckla sina bästa förmågor. Det handlar om att kunna sträcka sig lite längre än vad man hade kanske trott. Och det handlar om att alla ska få en chans att kunna röra sig, att kunna få frihet. Den viktigaste delen är kanske skolan. När barnen börjar skolan så tror en del att de är som tomma kärl som skolan ska fylla med kunskap. Men så är det inte. När barnen börjar skolan så bär de också med sig olika förutsättningar. Några barn kan redan läsa väldigt tjocka böcker. Andra barn är bara intresserade av bollsporter. Någon har astma och måste medicinera för att kunna andas. En tredje kan inte sitta still. Någon är väldigt duktig i matematik. En annan väntar oroligt på ett livstecken från sin bror i Irak. Någon måste själv låsa upp dörren när man kommer hem, trots att man kanske bara är 7 år. Någon kan redan läsa, men på ett annat språk än svenska. Någon är orolig för att gå hem för att se att kanske är pappa full, eller? Och någon måste kanske medicinera varje dag för att kunna fungera i skolan. Och några barn har alla de här förutsättningarna. Därför behöver vi en skola som är kompensatorisk. Barn har olika förutsättningar. Och det är skolans uppgift att se till att alla barn, trots och med sina olika förutsättningar, får chans att nå goda kunskaper. Att alla ska kunna nå de kunskaper vi behöver för att klara oss i samhället. Det är också skolans uppgift att se till att varje barn får utvecklas maximalt utifrån sina förutsättningar. Att inte bara nöja sig med att nå till den godkända nivån, utan att också få en chans att få sträcka sig lite längre än vad man kanske trodde. Det här blir en av de viktigaste politikområdena för att nå möjligheternas land.